Göteborg med sina 12 poäng drabbas samman med Helsingborg IF som har också 12 poäng. Så vilket lag som än vinner nu kommer leda Allsvenskan. Eller det kanske blir lika. Alltså kolla vilket läge de hade. Det var stolpe ut där. Helt otroligt. Här får de också. Målvakten kommer in. Han kör triple kill. Han mördar hela världen. Och jag kommer där. Fin djupspelsmål. Och han är helt fri. Oj, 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 Selakovic, 26 minuten. Jag gör fint spel, jag vet inte vad som händer med mig. Jag springer runt som en galning. Kolla här, helt fri, jag såg allting. Oj, oj, oj. Nej, det är ett vackert mål. 1-0, IFK Göteborg då. Uff, vi får en hörna här. Men nej, ingenting händer här. Oj, oj, kolla här, fint spelat. Fint springet av mig, åh, kolla, helt fri. Oj, åh, kolla, det är helt otroligt. Åh, han sätter den. Oh, jag fattar inte, Tobias Hussein. Oh, vilket mål han gör där. Alltså där han hittade den luckan där, det måste ge det till honom. Det var riktigt, riktigt chilligt av honom. Åh, oh, kolla här, vi får ett annat läge. Åh, oh, vilket djur. Djurräddning. Åh, oh, lipip. Kolla här, jag får helt sprayer. Åh, oh, jag är helt fri. Åh, oh, varför? Jag blev så ivrig. Jag bara, åh, oh, jag är helt fri. Jag skjuter. Ah. Jag tänker inte, du vet, vänster fot och sånt. Det är inte så lätt. Men, ja, jag vet inte. Kolla här, alltså det här, jag vet inte hur han gjorde det. 67 minuten, Farnerud, eller vad han heter. Han gör mål av ingenting, det är helt CP. Nu måste jag kolla om den igen. Kolla här, Helsingborg, han dribblar bort honom, han får pass tillbaka. Helt fri, alltså det här är helt otroligt mål. 70 minuten, vilket fint mål. Ska det bli här i början av en vändning? Ska det? Ska det? Nej! Matchen slutar 3-1. Tre assist av mig. Kan ni fatta? Jag passar fram till alla dem. Så himla kyligt av mig. Nej, jag måste ge det till mig själv. 9,6 match rating. Tre assist. Det är riktigt kyligt. Nej, det är bra jobbat. Jag har bra stats. Så jag är glad efter den här matchen. Så efter 5 inspelade matcher så leder Göteborg i ligan. 15 poäng. Nu är det legendary. Vi möter Norrköping. Det är bara hoppa in i matchen. Och jag kommer in här i läge till min kompis. Och han missar. Ja, vad ska man göra? Jag kommer där. Kolla här, kolla här. Vilket fint, vilket fint. Jag springer där. Smaka! 22 minuter, jag gör mål. Christian Aid. Yeah. Det är mitt första mål på Legendary så jag var riktigt glad. Så jag bara, kompisar, nu gäller det för försvararna att hålla det här eller... För anfallen och göra fler mål för... Jag vill verkligen vinna. Bovik Lander, jag vet inte, fulaste namnet någonsin. Han fick hjärtattack av min awesomeness. Så... Kolla här! Åh, vilken räddning! Ja, vilket djur han är. Alltså, han kan äta bajs. Åh, vilket läge det här också. Alltså, det är helt otroligt som IFK Göteborg spelar. Åh, kolla här! Ja, vilken kille jag är. Jag springer, spelar fram till honom. Och han hittar luckan! Ja, han hittar! Smakar på bajs! Norrköping kommer fram istället. Helt fri, han kommer. Helt fri. Ingen täcker. Han vann. Han vann duellen mot försvararen. Olander Falk, vad han heter, 54 minuten. Han reducerar för Norrköping 1-1. Och jag är typ riktigt ledsen på mina kompisar. Jag skrek åt försvararna sen. Det är Norrköping igen. Och det är helt CP. 63 minuten. Nyman. Äckel. Peace. Jag var tvungen att censurera, men jag behövde inte för alla bara försvann. Det såg ut som de bara stack från tvn och så här. Jag kommer här, alltså jag var också där så nära. Jag visste att jag inte skulle göra mål där, men jag ville att målvakten skulle rädda den och bollen skulle studsa tillbaka till en kompis eller någonting sånt. Åh, kolla! Jag var riktigt nära för att få den bollen, men... Norrköping igen. Norrköping. Ska det bli ett mål till? Holy babe där, jag höll på att få damp, mitt hjärta flög upp och hälsade på min hjärna eller någonting, jag vet inte vad som hände där. Men det var faktiskt offside, så det var jag ville bara visa det för att jag fick typ damp när det där hände. Vi förlorade alltså 2-1, match rating 8,2. Vad ska jag göra, det var inte min dag. Eller jag gjorde mitt jobb, gjorde ett mål, det var försvararna helt enkelt som inte. Så därför förlorade vi vår första match och AIK leder. Jag kollar på min dator, jag får något konstigt mail. Jag bara, vad är det här för mail? Så jag ska kolla upp det här. Holy pip!
Det är sann Erik Hamrén, Sveriges manager. Han bara, han har sett hur jag typ spelat sånt och han vill ta ut mig till truppen för Sveriges landslag. Jag bara, yes, jag kommer att spela med Zlatan! Så jag blev typ hyggdad så väl. Men jag har fortfarande en match till. Vi ska möta AIK, våra rivaler. Och här kan du se de som är uttagna för Sverige. Zlatan Ibrahimovic därför och Christian Eje kastar igång den här smak på bajs. Jag ska spela med Zlatan! AIK nu alltså, våra rivaler. Åh, vilket skott alltså. Det är helt otroligt. Nej, AIK, då, jag måste varna dig för AIK. För att... så nära. Nej, jag måste varna dig för att AIK, de har ett djur. De har ett djur i laget. Kayongo Mutumba, där är han. Exakt han. Exakt han. Han är ett djur. Alltså, han är så himla CP. I alla fall, jag är också ett djur. Kolla på mig, kolla som jag springer. Åh, jag håller bollen. Det är fortfarande legendary, så jag fattar inte ens varför jag håller på med sånt där. Oj, jag springer där. Spelar fram till min kompis, min kompis, min kompis. Vilket djur. Ah, den målvakten gjorde värsta djurräddningen. Ah, där kommer djuret mot Tomba. Kolla, han bara går igenom. Alltså, vilket djur. 45 minuten. Och han har med sin osynliga gräsklippare tagit ledningen. Och av någon anledning så förvandlas alla till sniglar. Kolla, ingen står där. Så jag vet det. Men jag tänkte inte låta det sluta så. Boom! 40-50 minuter också! Tänk dig, så direkt efter att Mutombo gör mål. Jag gör mål med CP-skott. Vi går till andra halvlek med 1-1. Så hur ska det sluta? AIK! Alltså AIK, det var det dominerande laget. Skojar du med mig? Kolla hur de spelar. Kolla AIK, alltså kolla här. Helt CP. Ah, det är bara otur. Men de spelade riktigt bra. Kolla min löpning där. Min löpning. Min löpning. Min löpning. Ingen täcker mig. Jag tar ett skott. Vänster. Åh, han är inte satt. 89. Jag kan inte prata. 89 minuten. Jag gör mål. Alltså så himla skönt. Alltså. Mot AIK också, vänster fotstolpe in AIKs hemmaplan. Det är helt otroligt. Christian Eid avgör, visar vem som är djuret på plan. Kastar mot Tumba, äckligt. Så himla skönt vinna mot rivaler. Det är klart de blir deppiga, vad ska jag göra åt det? Det är deras problem, det är inte mitt fel. Oj, 9,4, det är klart att få 9,4, allå eller? Så himla kylig jag var den här matchen. Uff, jag måste ge det till mig, jag var riktigt bra den här matchen. Så det är fortfarande legendary som sagt. Så. Men det var riktigt svår match, alltså de dominerade hela tiden AIK. Så jag hade ingenting, jag kunde inte göra någonting. Och här skickar managern ännu ett mail att Christian Eid, han ska spela för Sverige. Han skickar det till alla i klubben. Och GP, du vet, de reporterna, de skrev veckans stjärnor liksom, som har spelat bra i ligan. Och jag är med där, oh yeah, första gången, så himla kyligt. Så det är dags för VM-kval, för att kvala in. Alltså det är så himla kyligt, alltså 17 år, jag bara 17 år, jag blir uttagen för Sverige, jag ska representera Sverige. Men jag tänker inte läsa det här intervjun och massa sådana grejer, det kan du göra och du kan pausa videon och sånt. Så jag tänker avsluta videon och fortsättning följer i episode 2.